På lördag släcker Tyskland ner sina sista kärnkraftsreaktorer och nu befarar bland annat den tyska industrin att det kommer slå mot dem. Vi har med oss Christian Sandström som är biträdande professor vid Internationella Handelshögskolan i Jönköping och som är kritisk till beskedet från tyskarna. Välkommen! Tack så mycket! Trots energikris och höjda elpriser så stänger alltså Tyskland sina tre sista kärnkraftsreaktorer. Vad säger du om det? Remarkabelt, och det påvisar ju beslutsamheten i den tyska ekonomin att ägna sig åt den här energivände ända in i kaklet. Och i tider av energikris och där man ser alla de problemen som har varit kopplade till att göra sig mer beroende av rysk gas så fortsätter man alltså. Det är anmärkningsvärt. Beslutsamheten är anmärkningsvärd. Mm. Hur påverkas vi i Sverige av det här? Ja, det kan ju inte bli bättre av det. Predikterbar, planerbar baskraft som då försvinner. Det gör att den tyska elmarknaden blir ännu mer volatil och med det blir hela den europeiska elmarknaden också det. Och det här kommer påverka Sverige. Så att det blir ännu mer fluktuationer skulle vara min gissning. Sverige drabbas alltså av den tyska energipolitiken. Ja. Vad ska vi göra? Kan vi göra något? Det är en väldigt bra fråga. Vad går att göra? Där har ju Elsa Widding och andra sagt att ja, det enda som finns är att jobba med de extra resurserna som finns då med olja från Karlshamn. Och det här är ju lite som min medförfattare John Blomgren brukar säga, att det börjar med vindkraft och det slutar med fossilkraft. För att få balans i systemet när det blir mer vindkraft och mindre kärnkraft, då måste man ta in andra källor och det blir väldigt ofta kol och olja som det blir mer av. Tyvärr. Tyska regeringen försvarar avvecklingen med att den kommer att driva på omställningen till förnybar energi och på sikt ge Tyskland konkurrensfördelar. Hur tänker du kring det? Ja, det finns ju ganska många utvärderingar av den här energivände som Tyskland har drivit sedan 80-talet. Och den visar ju egentligen att effekterna för klimatet vad gäller CO2-utsläpp med mera är ytterst försumbara, och inte minst om man tänker att vi har tagit bort fossilfri elproduktion som kärnkraften. Så ja, det är lätt att säga, men i praktiken har det ju inte fungerat på det sättet. Internationella energirådet, IAEA, anser att för att klara målet om noll utsläpp av växthusgaser 2050 så krävs det ökade satsningar på kärnkraft. Varför tror du Tyskland går emot detta? Ja, det är en bra fråga igen. Merkel vände ju med Fukushima. Och hon gick ju rakt in i att med beslutsamhet, nu kör vi det här. Så Fukushima har präglat mycket av det här. Atomkraft är någonting man är väldigt rädd för i Tyskland. Det finns... I Sverige har den allmänna opinionen, tror jag, aldrig varit så uttryckligt negativ mot kärnkraft som den har varit i Tyskland. Så jag tror att det kan vara en skillnad om vi försöker förstå den tyska politiken gentemot den svenska. Hur tror du södra Sverige kommer klara uppvärmningen under vintrarna framöver? Det kommer bli ännu svårare. Det kommer det ju, och vi får mer av de här fruktansvärda prisfluktuationerna när det är riktigt kalla dagar och dessutom är vindstilla i praktiken. Ofta är det ju så när det är väldigt kallt, då är det också inte så mycket vind. Så att ja, Skåne drabbas ju av det här, tyvärr. Mm. Tyskarna importerar ju el från bland annat Sverige, vilket leder till ökade priser här. Borde Sverige hota med att strypa elen till Tyskland om de inte ökar sin egen produktion? Ja, det kan man ju tycka, men det här är ju också en del av en europeisk inre marknad där skapandet av en marknad
över nationsgränserna har varit prioriterad av EU-kommissionen, och jag vet inte vad konsekvenserna skulle bli av att man börjar göra sådana saker. Sverige har väl ofta en förmåga att inte stå upp för sig självt i relation till EU och omvärlden. Mm, det återstår helt enkelt att se hur det här kommer att drabba tyskarna och omvärlden. Tack för att du svarade på mina frågor, och tack för att ni tittar på Riks.